Exo är ju lite en annan filosofi bakom. Vi ville bygga en båt som är tuff, stilren, är morsom att köra med och ska kännas att den är tuff, alltså den håller från far till son. Och därför så valde vi aluminium som byggematerial. Aluminium är mycket tuffare, tål mycket mera belastning än glasfiber. Men samtidigt är det mycket svårare att tillverka och det kostar mycket mer att bygga aluminium. Så det är säkert också en av de största orsakerna varför vi icke har så många konkurrenter som bygger aluminiumbåtar. För det är icke samma sak att bygga aluminium och bygga glasfiber. Vi använder helt annan tjocklek på aluminium. Vi använder 5 mm bottenplåt. Vi använder 4 mm sidopaneler på alla våra Exo-båtar. Ingen skillnad är det Exo 200 eller Exo 720. Alla har exakt samma tjocklek. Samt alla modeller delar på exakt samma balksystem och stringersystem som är överdimensionerat och är mera. Du hittar dessa balksystem mera i arbets- och räddningsbåtar än vad du hittar dessa ur vanliga civil nöjesbåtar. Och det är det som gör den största skillnaden från oss till konkurrenterna.